är varmt välkomna. Jag tror personligen att det här är modellen. När jag var här och predikade förra gången så läste jag ett kort stycke ur en bok av Derek Prince där han uppmanade varje församling att ha typ bibelskola, bibelstudium kontinuerligt pågående. Och Det av en enkel anledning. Dels därför att Gud påbjuder det Och jag ska läsa det bibelstället men också för att, som vi också senare ska läsa, när Jesus talar så säger han Mina ord är ande och liv. Och Det betyder att det liv som Gud själv har och utifrån det livet som han då har skapat allting, så har han skapat Hela universum, jorden med allt vad på är och människan som skapelsens krona. Han skapar allt detta med sitt ord. I biblisk mening är det ingen skillnad mellan tanke och ord. Därför att tanken är omöjlig utan ord och, och tankar består av ord och det är så vi förmedlar och kommunicerar därför att vi så att säga förhoppningsvis begriper vad vi talar om. Och då använder vi någonting som vi båda förstår. Och därför är det viktigt att se att även om Gud kunde ha valt vilken modell som helst på kommunikation så har han själv valt att kommunicera med ord. Och därför när du läser Gamla Testamentet så är det fyllt av så säger Herren. Så säger Herren. Och då måste det vara begripligt för den som hör på, eller hur? Och Om vi slår upp femte Mosebok, kapitel 6. Femte Mosebok, kapitel 6. Där har du... Eh, bud och stadgar, föreskrifter, eh, som Moses mottog och som han då talar om för folket att det här är vad som gäller. och då I vers 4 har du det som på hebreiska kallas för shema, alltså bekännelsen. och Det här är alltså Israels, eh, folkets bekännelse, trosbekännelse. Deras, deras credo. Eh, och då, det, det lyder som följande... Hör Israel, Herren Herren vår Gud, Herren är en. H vad börjar det med? Hör. Och då är det inte musik i första hand, eller bara ljud i största allmänhet utan det är vad säger Herren Och då, naturligtvis så har du en verbal inspiration från Gud till profeterna. och Profeterna talar vad Gud säger, och så får folket instruktion om detta. Eh, och Hela den bibliska historien är fylld av precis samma tillvägagångssätt. Herren säger någonting någon hör och får en befallning om vad de ska göra. och Därför är det intressant... <clears throat> alltså, när du och jag läser Bibeln, så förstår vi den oftast genom våra egna läsglasögon, så att säga. På grund av vår kultur och på grund av, av folkets mentalitet eh, på grund av utbildning etc., etc. så förstår vi saker och ting. När det gäller Bibeln har vi ibland svårt att greppa det därför att det är ingen västerländsk bok. Det är en österländsk bok. Och redan där så brukar vi eh, jaha, och, och, vad betyder det? Eh, och För att riktigt förstå sådana här saker så borde man egentligen studera etnografi. Man borde, alltså Vilket betyder lära om folkslag. Man borde, man borde studera idé och lärdomshistoria. Eh, till exempel hur högstående kulturer har funnits eh, med, med egna skriftspråk, med egna bibliotek, böcker etc. Och eftersom vi då lever i en väldigt sekulariserad värld med en i många gånger, eh, ska vi säga, gudsfientlig kultur, atmosfär och, och, och och syn på saker och ting, så är vi präglade av vår samtid. och Därför, när vi läser Bibeln, så får vi ibland svårt att förstå och se. Eller så läser vi Bibeln anakronistiskt. Det betyder att du har dina 2020-glasögon på och läser om någonting som är 4000 år gammalt. Hur tänkte man då? när ja, de tänkte inte som vi gör idag. Och därför måste man studera och se bakom och se omkring och se bredare för att överhuvudtaget förstå vad är det som sägs egentligen. Och varför menas det så här? så Till exempel, eh, och om man skulle gå till hebreiskan och slå upp ordet för ord, eller ordet, då är det ett ord som heter 'dabar'. Och det har tre huvudbetydelser i hebreiskan. Det här är synsättet. Och därför måste du förstå att det finns ett synsätt. Det finns alltså en världsåskådning. Det finns en kulturell sida. Det finns en naturligtvis teologisk sida. Men det finns mer omkring att förstå när det gäller då till exempel som vi ska tala om tillbaka till Bibeln, ja, men då måste vi gå tillbaka till grunderna. Vi måste gå tillbaka till vad menades med det här från början. För att sen kunna ta in det i vår samtid och kunna applicera det i mitt liv här och nu. Och de här tre huvudbetydelserna är viktiga därför att det här är ett hebreiskt synsätt som då i grunden kommer ifrån Gud. Hänger du med nu? Okej. Okay. Så det här är ingen teologiprofessor eller någon frikyrkopredikant som har hittat på det här. Utan det här är alltså ett bibliskt, åter till Bibeln, det här är ett bibliskt synsätt. Så, ordet, skriften. Det är tre huvudbetydelser när det gäller ordet dabbar alltså ordet. Det är ord och det är tal. Så det är både och. Den andra huvudbetydelsen är att du talar om en sak eller en handling. Om vi skulle ha en svensk lektion nu så skulle vi tala om substantiv och verb. Eller hur? Eller hur? Ja, du kanske inte gillar skolan, kanske inte tyckte om undervisningen, men faktum är att det är bra att lära känna sitt eget språk. För Du vet ju, du vet ju som ett rinnande vatten vad perfekt är. Eller? Nej. Okay. Men det är så här, när vi talar om matematik, när vi talar om språk så talar vi i, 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 i stort sett... Det mest grundläggande det är att det är absoluter. Så säger jag stol, menar jag inte en bil. Utan du vet vad jag menar. förstår du nu? Så vi talar om absoluta saker som har regler. Och talar vi om... Många eller talar vi om ental? Talar vi om någonting högt eller någonting lågt? Alltså, Ordet måste beskriva någonting sant. Amen? Ja, För att annars har vi skapat ett, ett, ett perfekt tillfälle till förvirring. <laughs> så, Det var någonting jag tänkte på här som är väldigt humoristiskt. Det har för lång tid att berätta det, så vi hoppar det. okej? Okay? Det tredje huvud, huvudbetydelsen det är att ordet dabar det är orsaken till någonting. Så titta här nu. Om du har det här synsättet så måste du ha alltså grammatiska regler. Men du har alltså en huvudbetydelse av detta. Så, så när vi talar om skriften, när vi talar om ordet, när vi talar om verbal inspiration, det vill säga Gud säger någonting till någon som hör det och som meddelar det. Då måste du ju landa hos någon som också begriper vad som sägs. Är du med så långt? Ja. Och då talar hebreerna de talar om skriften nästan så som en egen person. Och jag, ska, jag ska visa dig ett ord ifrån Galaterbrevet Galate 3, bara för att, så att säga, bevisa det här. Och Det här blir då grunden. Vi, vi kommer tillbaka till femte Mosebok eh, ganska snart. Men vi tar Galaterbrevet 3 först. Då står det i vers 8 så här. Och då skriften, inte en person alltså, utan skriften. Då skriften förutsåg... alltså Här talas det om skriften som en egen person. Då skriften förutsåg att Gud skulle förklara hedningarna rättfärdiga av tro förkunnade den i förväg detta glada budskap för Abraham. I dig ska alla folk bli välsignade. Nu vet, om du läser det här, så förstår du att det är Gud som säger det till Abraham. Eller hur? Men här säger skriften förut sa att Gud skulle förklara hedningarna rättfärdiga av tro då förkunnade den i förväg detta glada budskap. Det här är alltså synsättet, att skriften har en egen existens. Det här är jätteviktigt. Skriften har en egen existens därför att den är orsaken till någonting. Det är inte bara ord, det är inte bara tal. Den orsakar någonting. Så när vi talar om skriften... Så om vi går tillbaka nu till Femte Mosebok 6. Där hade vi först Hör, Israel, Herren, vår Gud, Herren är en. Här är deras trosbekännelse. Och, och, och det viktiga i detta är Hör, eller hur? Kommer du ihåg när Jesus var uppe på förklaringsberget? Har du läst om det? Han hade med sig tre lärjungar, Eller? Petrus, Jakob Johannes. Och helt plötsligt så kommer ju då ett moln som sänker sig ner över berget. Och ur molnet kommer en röst som säger samma sak som den sa när Jesus stod i Jordan, eller hur? -"Denne är min älskade son." Som jag har funnit behag i. Vad säger Gud sen? Hör på honom, eller lyssna till honom. Gud är en, men ändå tre. Det är fullkomlig harmoni. Och I Bibeln finns ingenting som motsäger sig själv eller varandra. Och nu när Gud har redan lagt ut sin shema, sin trosbekännelse för Israel eh, som Moses lär folket... Så här ska ni säga, det här är eran tro. Det här är vad ni står på, det här utgår vi ifrån. ...så säger han precis samma sak om Jesus när Jesus är på förklaringsberget. Och, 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 och Moses visar sig för, för lärjungarna. Eh, Moses som samtalar med, med Jesus. Elia står där också samtalar med Jesus. I Lukas evangelium står det att de talade om hans bortgång. De står och talar om att han ska dö i Jerusalem. Därför att det är den yttersta uppgiften för vår Messias. Han föds för att dö. Vi föds ju för att leva, eller hur? Jesus föddes för att dö. Det är den stora stora, enorma skillnaden mellan vår Messias och dig och mig. Jesus föddes för att dö. Och nu när Moses, som representerar lagen, står där som står Elias, som representerar profeterna... Både lagen och profeterna vittnar om en enda sak. Vad då? Att kärleken är störst. Och då följ, därför följer också, efter Shema, så står det i vers 5 här och du ska älska Herren, din Gud, av hela ditt hjärta, av hela din själ och av all din kraft. Jesus tillägger när han citerar detta, av allt ditt förstånd. Eller hur? Ja, det betyder den totala människan. Och, och jag menar, i Svenska kyrkan har man ju förstått detta, att vi missar det här under, under veckorna. Och därför har man en syndabekännelse varje söndag att jag ofta har syndat i tanke, ord och gärning och inte älskat dig över allt annat, och inte mina medmänniskor heller. Och handen på hjärtat, på ett sätt så finner jag inget fel. Därför att Vad, vad, vad kristendomen handlar om i sin, i sin innersta kärna, det är förlåtelse. Och vi söker förlåtelse hos vår Far. Amen. Men det som är viktigt i det sammanhanget det är att vi förstår undervisningen om rättfärdighet. Så att jag inte går omkring och, och, och känner skuld och fördömelse hela tiden, utan jag kan känna att jag är accepterad, jag är fullt upptagen, jag är förlåten, jag är ett Guds barn. Sen att vi missar, det är en annan sak. Och då behöver vi be om förlåtelse. Men jag, jag tror ändå att under veckan så har du säkert haft tillfällen när du faktiskt inte har älskat Gud av all din kraft, av hela ditt hjärta, av hela din själ, av allt ditt förstånd. Därför att vi är människor. Hallå? Vi är människor, så vi missar. Men det här är budet från Gud. Det vill säga Gud säger så här, jag vill att du ställer mig först och att du har mig först i tanken, att du har mig först i, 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 i ditt medvetande. Att du är medveten om min, att jag går bredvid dig, att, att jag går före dig Att jag sluter tåget bakom dig, Att jag omsluter dig på alla sidor. Jag är med dig alla dagar in till tidens slut. Absolut. Men du vet hur lätt det är. Man ska både diska, och jobba, och meka, och, och fixa och trixa, och handla och göra allt möjligt. eller hur? Och Sen ska man ju ha någon fritidssyssla, på det och så, sen så måste man motionera och äta rätt. Och det, det är många regler nu för tiden. Och, och Sen fick vi inte kramas ett tag, och det var en massa handsprit. och det är allt möjligt. Så livet är fullt av snoriga ungar och krånglande tvättmaskiner. Alltså, så är det bara. Alltså, och mitt i allt det här sa ja just det, jag ska älska Gud också. <laughs> Men det är ändå det här du går ut på. det, är ändå det här du går ut på. Och titta här nu. Det är det här som blir intressant nu, i nästa vers. Vers 6. Dessa ord... Dessa ord. Dabar. Ord, tal, sak, handling. Orsaken till något, dessa ord, som jag, jag, som jag idag ger dig befallning om, ska du lägga på hjärtat. Ska du lägga på hjärtat. Du ska inskärpa dem hos dina barn och tala om dem när du sitter i ditt hus. Och när du går på vägen, och när du lägger dig, och när du stiger upp. Du ska binda dem som ett tecken på din hand. och De ska vara som ett band till påminnelse på din panna. Och du ska skriva dem på dörrposterna i ditt hus och på dina portar. Så här, min vän, så här ser Gud på ordet och hur viktigt ordet är. Så, bibelskola, bibelundervisning. Rubriken Åter till Bibeln, eller hur? Det, det här är inget annat än vad Gud vill. Det är liksom inte ledningen i, i den här församlingen som Ja, vi borde göra något till hösten. Hitt på något, som man säger i Norrland. Nej, det är Gud som vill detta i varenda församling i Sverige, över hela världen. Hallå? Och därför så, så jag känner jag att, att, att jag är på säker mark. Därför jag, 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 vet, jag vet, jag är övertygad, alltså jag är överbevisad. Det här är vad Gud vill. Därför att Det är så här viktigt Gud ser på att vi gör när det gäller vårt förhållande i Bibeln. Och om du nu tänker på det här, det jag nyss har sagt och så jämför du det med att man ska rösta i församlingen om hur man ser på äktenskapet. Det Gud redan har sagt sitt. Punkt. Han har redan sagt sitt. Punkt. Finns inte utrymme för flexibilitet eller förändring eller göra om. Absolut inte. Det sista vi läser i Uppenbarelseboken är att om någon drar ifrån eller om någon lägger till så är han eller hon under förbannelse. Så allvarligt ser Gud på det här. Och det är viktigt att du och jag också då på något sätt, okej, okay, vi kanske får brottas. Men, men, men därför finns också berättelsen om när Jakob brottas med Gud. Eller hur? Han brottas med Gud. Och om nu skriften har en egen existens och vi ska komma till det att Jesus, och det här vet du, det här känner du till, Jesus, hans namn är Guds ord. Eller hur? Läser du så ser du att hans namn är Guds ord. I prologen till Johannes evangelium, vi kommer att läsa det. Men jag bara citerar det nu. I begynnelsen var Ordet. Och Ordet var hos Gud. Och Ordet var Gud. Detta ord, några verser senare, detta ord tog sin boning ibland oss, eftersom det där ordet blev människa. Det blev kött, det blev människa. Och då när, när, när vi då går in i Nya Testamentet, så heter det inte Dabar. Det är inte hebreiska, utan Nya Testamentet skrivs på grekiska. Det, det var och är fortfarande det enda språk som kan matcha eh, det enormt rika språket hebreiska. Grekiska är det enda språket som kunde matcha rikedomen i ett språk. Och Då heter det inte 'dabar', utan på grekiska så heter det 'logos'. Det är ordet. Och då har du två betydelser av Guds ord i Nya testamentet. Det ena är 'logos' vilket då är från den hebreiska ståndpunkten, nämligen helheten av budskapet. Logos är helheten av hela budskapet. Det är läran. Det, det, det är också orsaken till någonting. det är också liksom huvudinnehållet. Det är grunden. Sen har du ett annat ord som heter rema. Och Rema är det uttalade ordet. Så man kan egentligen då särskiljare utan att egentligen särskiljare det, för det hänger ihop. Man kan säga att det är två sidor av samma mynt. Logos, läran, huvudbudskapet, innehållet. Och det andra är rema, det som Gud säger, talar ut. Och redan nu kan jag säga dig så här. Du vet I Matteus 4.4 så citerar Jesus Gamla testamentet för djävulen. Därför att djävulen citerar Bibeln. Och då, då, då säger Jesus till honom, ja men det står också skrivet att människan ska inte leva alenas av bröd, vanlig mat, utan av varje ord som utgår från Guds mun. Och då, det grekiska ordet för ord där, varje ord, det är rema. Det vill säga, det, det egentligen kan man säga så här, Guds profetiska ord, som han säger till dig nu, det han säger till dig som ska vara levande i dig, som du ska bära med dig, som du ska ha med dig. Och, och, och då kommer man tillbaka till, egentligen, femte Mosebok kapitel 6. Inskärp det här ordet, tala om det när du kliver upp. Tala om det när du är på jobbet och på vägen, tala om det när du går och lägger dig. Och så är det samma visa nästa dag igen. Och så är det 24-7. Det är 30-31-28 dagar varje månad, 12 månader om året, varje år som blir till decennier och så vidare. Hela tiden. Och egentligen är ju inte du och jag långt ifrån det här eftersom vi går i kyrkan varje söndag. Nästan alla. Okay. Eh, men, men, men vi har det som kutym. Vi har det som kultur. Vi har det som egentligen är urkristet. Och, och Vad grundar det sig på? Ja, att man gick till synagogan varje sabbat, varje lördag. ingenting märkligt alls. Så Vi hör Guds ord varje vecka. Nu har vi... Lördags Bibelskola, så nu får du ju höra det flera gånger den här veckan. Eller hur? Så vi är inte långt ifrån det här. Men egentligen, när vi läser femte Mosebok, så talar det om ett eget studium. Det talar om att du själv ska läsa Bibeln, studera, föra anteckningar, skriva en bok, alltså en anteckningsbok om vad har Gud sagt till dig? Därför att Gud vill att du ska ha en relation till honom. Och då kan man säga så här. Eh, när vi människor har en relation med varandra så sitter vi inte tyst. Man kan göra det, absolut. Men, men pröva att vara gift en längre tid utan att säga något. Det blir konstigt. Eller hur? Eller hur? Ja. Och lika om du har en vän, det blir också konstigt om ni inte talar med varandra. Och det blir också konstigt när man så att säga inte meddelar sig och säger någonting om någonting. Vad känner du inför det här och vad tycker du? Och då vet du att vi har olika nivåer på kommunikation. Det, det, det vi minst kan kontrollera men det vi mest börjar med att prata om det är vädret. Vi kan ju inte göra någonting åt vädret, men ändå pratar vi om det. Eller hur? Och det är det, det, det ytliga. Och så sen så kanske man kan drista sig till att, att uh, prata lite politik. Men man kanske inte börjar där. Man kanske, man kanske bara har en liten åsikt om en, en film, kanske. Man prövar sig fram, eller hur? Och så Speglar man sig i den andra människans höjda eller sänkta ögonbryn? Därför att vi kommunicerar med kroppen också. Eller hur? Och så får vi olika nivåer av kommunikation. Och, och när det är som djupast då kan man berätta om sina rädslor man kan berätta om sina fobier, man kan berätta om det som man är orolig för, eller man kan berätta om... Hur så hemskt? Sina misstag, sina felsteg, sina synder. Och det vet synder, de, de, de göms ju. Det, det är knappt man vågar ta upp dem inför Gud. Och ändå vet han allt. Det är ganska fåfängt att försöka gömma dem. Men förstår du vad jag menar? Den djupaste relationen ska vi ha med Gud. Och då har han redan sagt både vad han menar och vad han tycker och vad han vill att du ska veta. Han har redan gett dig livsregler. Han har redan gett dig, ska vi säga sitt tyckande om livet. Han har någonting att säga om livet, om äktenskapet, om barnuppfostran, om ekonomi etc, etc, etc. Det är bara att läsa hela Bibeln, så ser du hur omfångsrikt hans budskap är. Eller hur? Och där är det är så att det där som han då har sagt och tycker, menar och har fört ner i skriven form, så att det inte ska ändras. Tänk vad jobbet hade varit om Gud ändrade sig. Är äh, vet att Nu får ni trycka nya bilder, för jag ändrar mig. Nu, nu kör vi den här varianten. Nej. Samma bibel, samma ord, samma budskap. Amen. Och Till syvende och sist, när du hamnar i en situation som du inte bemästrar utan behöver hjälp av Gud, vad är det då som fungerar? Löftena kunna ej svika. De står för evigt fast. Eller hur? Och Därför är det märkligt hur vi människor hela tiden försöker hitta utvägar någon annanstans. Och så är vi tillbaka igen till Bibeln. Ja, just det, vi kanske ska pröva det här då. Ja, vi skulle ha prövat det först. Det är vad Gud vill. Okej, okay. så Gud talar, och han talar både genom profetiskt budskap som har blivit nedskrivet, och han talar genom historisk aktivitet som vi sen också förde ner i skriften, så att vi har ett vittnesbörd om vad Gud gjorde. Alltså, Gud delade Röda havet, eller hur? Eller? Ja. Gud lät syndafloden komma. Historisk aktivitet som någon sen skrev ner ett vittnesbörd om. Tyck, är jag för grundläggande? Nej. Vi ska komma i mål och du ska få fika. Fantastiskt. Jippi. Men, men det är viktigt, min vän, att jag kommunicerar så att du förstår, så att vi står på samma plattform. För då när vi sen vänder oss och tittar på vad säger Gud då har vi samma horisont. Då kan vi beskriva det på samma sätt. Amen. Ungefär som när man är i Nasaret. Nasaret det är alltså barndomsstaden för, för Jesus. De första två åren tillbringade han i Betlehem. Ja, du vet ju födelsescenen, vad heter det, julkrubban. Där brukar ofta de tre vise männen komma för tidigt. Ja, de kom först två år efter att han hade fötts. Och då står det där stjärnan stannade över huset där han var. Alltså inget stall, utan hus. Så Josef måste ha tagit engelskt budskap på allvar. Okej, han måste växa upp här också. Men vi vet att de fick fly till Egypten, eller hur? Och sen kommer de tillbaka. Och då tänker han Betlehem fortfarande, då blir han varnad igen i en dröm. Och så drar de upp till Nasaret och där bosätter de sig för att han skulle kallas Nasare. Och, och när vi tittar på de här aktiviteterna som Gud gör så, så blir det sen nedtecknat och så blir det i heliga skrift och så har vi det svart på vitt. Amen. Så. Vi ska titta i Markus kapitel 2. Då står det i verset, några dagar därefter kom Jesus tillbaka till Kapernaum. När man fick höra att han var hemma, samlad hemma, han var hemma. Vad betyder det? Han bodde någonstans. eller hur? Eller? Ja, antingen hade han köpt huset, eller så hyrde han det. Finns ju bara, eller så lånade han ja, Han var hemma, han bodde där. Man säger inte så... Ja, det vet han som är inneboende. Äh, det vet han som har lånat. Nej, han var hemma. Okay. Jesus är väldigt vanlig bland oss. Inga konstiga saker. Okay? Han var hemma. Då, då samlades så många att de inte längre fick plats ens utanför dörren. Och han predikade... Vad predikade han? Ordet. Han predikade Ordet. Han predikade Logos för dem. För dem som lyssnade på honom då var det ett rema. Därför att det var undervisning. Det var, det var att sätta samman allt de hade hört som barn i synagogskolan, som de sen praktiserade i sitt liv. Han predikade ordet för dem. Kapitel 4, samma evangelium, Markus evangelium. Kapitel 4, vers 33. Med många sådana liknelser predikade han ordet för dem på ett sådant sätt att de ville lyssna. Det här är en utmaning för varenda predikant. Att predika så att folk vill lyssna, absolut. Men det här är Jesus, han, han var en, en alldeles speciell predikant, eller hur? Därför, om han är ordet, han är ordet, så måste du förstå, han predikar sig själv. Det vill säga, han är ordet, han predikar ordet, och han lever ordet. Han är alltihopa. Och då är vi tillbaka till grundtanken av att dabar, ord, ordet, skriften på Hebreiska. det är sak, ord, handling, orsaken till någonting. Här sitter han som är orsaken till någonting. Här sitter han som talar. Här sitter han som så att säga, har alla begrepp i sin hand. Här är han som också heter alfa och omega. Vad betyder det? Det betyder... Första bokstaven och sen alla bokstäver i alfabetet till den sista bokstaven. Och det är grekiska alfabetet som börjar med alfa och slutar med omega. Okej, okay. han är ordet. Han är hela bokstavssamlingen. Han är hela kommunikationen. Och Gud talar med dig så att du begriper det också. Han gör det, därför att ingen av oss är exceptionell eller undantagen eller liksom... Nej, det gäller inte dig. Det gäller alla. Det gäller alla som har tagit emot honom. Gav Gud makten att bli Guds barn? Johannes 1 och 12. Du är ett Guds barn. Du har fått makt, auktoritet av Gud att vara Guds barn. Och jag menar, när jag var förälder, vilket jag fortfarande är, men jag menar, till små barn, nu är, de ju, nu är de ju vuxna och har egna familjer och det är barnbarn barn och det, det är allt möjligt roligt. Men när de var små ville ju jag att de skulle förstå vad jag sa, vad jag menade. Jag ville att de skulle greppa min kommunikation, eller hur? Och när barnen är små måste man lära dem, aj, aj det är aj, aj. Och det är okej, okay. eller hur? Man, man, man socialiserar dem. Det vill säga att de, de måste kunna umgås med andra utan att riva ögonen ur dem och tycka att det är okej. Okay. Det där är ajaj. Okej? Okay. Och det, det har sin gång, eller hur? Jag menar, Även en ettåring vet när det är fel. Och då ser du på deras leende och deras blick. Hur långt kan jag gå? innan gränsen är nådd. En ettåring. Men förstår de vad jag säger? Det kan du ge dig på. De vet det. Och Gud, Gud gör så här med oss också. Därför att Varför ger han oss tio Guds bud? Ja, men de, de, de är ju så att säga grunden för vårt civiliserade sätt att vara med varandra. Det är, ju, det är ju ett sätt att begränsa köttets skadeverkningar. Det är ett sätt att begränsa djävulens härjningar. Vi måste se det som någonting gott, Någonting som är, är från Gud, från himlen. Inte som måsten och pålagor, utan som välsignelser i våra liv. Och om jag skulle leva nu i enlighet med femte Mosebok, kapitel 6 jag tänker på det när jag kliver upp, jag tänker på det under dagen, jag tänker på det när jag går och lägger mig. Jag har det skrivet på dörrposterna hemma. Jag, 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 jag har det som en påminnelse på pannan, Jag till och med på handen. Jag, alltså, jag behöver inte tatuera mig, men om det var så att jag gjorde så, så skulle inte det Gud säger upplevas som en pålaga, utan jag skulle uppleva det som en välsignelse. Här har du den stora skillnaden. Därför att när vi, när vi reagerar, gör vi det ofta i köttet. Det vill säga, lagen framkallar synden. Hänger du med nu? Okej, okay. Vi tar ett enkelt experiment. Det står nymålat på en av de här bänkarna. Då frästas vi att... Är det nymålat? Alltså, lagen framkallar synden. Innan lagen fanns, stod det inte nymålat skulle jag inte bry mig. Eller hur? Jag skulle gå förbi den där nymålade bänken. Det luktar färg här. Ja, ja. möjligtvis. Men bara för att det står nymålat... Så, har du sett där det står nymålat och så ser man ett fingeravtryck? Det är någon som har varit där! Varför då? De blev frestade. Det uppväcktes någonting. Och, och, och Det här är vi människor, därför att vi föll en gång. Adam föll och lämnade oss alla i samma tillstånd. Och därför behöver vi en frälsare, därför behöver vi en som fullbordade lagen för oss. Därför att vi klarade inte av det. Han har klarat av det på korset, för dig och mig. Men det betyder inte att samma principer är så att säga satt ur spel, nej, de gäller fortfarande. Och, och likadant, när vi läser Nya Testamentet ibland, så kan vi få för oss, nej, har, har du reagerat så någon gång när du har läst Bibeln? Nej, Va? Nej, står det så? Nej, men det står ju så. <laughs> och så blir vi uppraktade över att det står någonting som har liksom hetat oss i magen sådär oväntat. Jag skulle kunna rabbla upp några verser här nu som, som är lite kontroversiella. Och som Nutidens människor som inte känner Jesus, de har väldigt svårt med de orden. Väldigt svårt. En del går så långt som att de vill förbjuda dem. Och de vill förbjuda predikanter att ens uttala dem. Så långt har det gått. Varför? Därför att människan i sitt kött är nämligen i fiendskap mot Gud. Inte en hövlig argumentation om två olika åsikter och vi kan komma överens om att vi inte är överens och så går vi och tar en fika tillsammans. Nej, fiendskap mot Gud. Och om du då vidhåller samma mening, samma uppfattning, då blir du en fiende. Och då, alla toleranta blir plötsligt väldigt intoleranta mot just dig och din åsikt. Så PK-korridoren, den smalnar av helt plötsligt. Och då är ju frågan, säger du som lärjungarna som blev inkallade till Stora rådet. Man måste lyda Gud mer än människor. Eller kommer vi att lyda människor mer än Gud? Och jag säger alla de här sakerna för att få dig att förstå att vi har inte bara ett trevligt bibelstudium. Det kommer att leda någonstans i en praktisk efterföljelse också och kanske kosta någonting. Och då måste man redan ha bestämt sig innan för vad det får kosta. Till exempel, vi tar en sån sak som evangelisation. Då brukar de flesta kristna få dåligt samvete därför att de vittnar så sällan. Och det blev tyst. Vi passar en halvtimme, även i himlen, står det uppe i boken. Tydligen sa Gud nånting, som, som var blev tvärtyst i hela himlen. Och så här, så här tyst kan det bli när ett ord träffar oss, ett begrepp träffar oss, Nå Någonting som jag borde göra men inte gör, och så träffar det mig. Och då blir ordet skarpare än ett tvegat svärd. Det åtskiljer själ och ande i mig. Så att min själ som vill titta på Netflix, min ande som vill vittna... Förstår du vad jag menar? finns Vissa saker som får kristna att få dåligt samvete. Bönemöte, bibelläsning, evangelisation... Det. Man bara tar några. Och så känner vi direkt att hmm, jag lever inte upp till vad jag kanske borde eller skulle. och så vidare. Och så vidare. Nu ska vi inte låta djävulen diktera villkoren för oss hur mycket jag ska läsa Bibeln, hur mycket jag ska be hur mycket jag ska vittna och så vidare. Utan Meningen är inte att vi ska leva efter en regel, utan meningen är att jag ska vara ledd av Anden. För att när jag är ledd av Anden är jag plötsligt inne i ett äventyr. För du vet, bokstaven den dödar. Den, den, är, den har ingen pardon. Du kommer till korta. Så fort du läser Bibeln kommer du till korta. Hallå? För Bibeln läser dig. Men meningen är ju inte att bokstaven ska döda dig, för det gör den. Jag menar, om du hamnar på ett kors, vad slutar det med? Det, det slutar med död. Du, du kommer till korta, du kommer att dö. Men om du är ledd av Anden, här börjar äventyret. Nu har, nu har du ordet som en inspiration och inte som en domare. Ser du skillnaden? Men jag måste gå till grunden först. Därför att, lyssna, utan Gamla Testamentet har du ingen aning om hur då Guds hjärta är. Du har ingen aning. I och för sig, när du ser på Jesus har du sett Fadern. När du ser Jesus i aktion så ser du, eftersom han och Fadern är ett, du ser han i aktion, absolut. Men du förstår, det finns, det finns ett djup, det, det, finns, det finns en bredd, en längd, en höjd i Gamla Testamentet som beskriver Guds hjärtelag. Och nu talar jag inte om att, att datan eh, får ner i en grop, i ett hål, för att han stod emot Gud och, och, och så vidare. Jag talar inte om det nu, utan jag talar om hjärtemeningen bakom meningarna. Det kan du bara få om du läser Gamla testamentet. Och därför så säger Paulus, 2 Tim 3:16 hela skriften, inte halva, inte dina favoritbibelverser, utan hela skriften är utandad av Gud. Och då menar inte han Nya testamentet, Paulus. Hallå? Han menar inte nya testamentet, för nya testamentet finns knappt. Det är bara i sin linda. Det är bara några av breven som finns till. Eh, eh, det, det, något evangelium kanske finns till. Så när Paulus skriver hela skriften, eh, Passagrafe. då menar han gamla testamentet. Och då säger han, hela skriften, den är utandad av Gud och den är nyttig till undervisning, till fostran till och med till korrigering och bestraffning, är den nyttig för att göra en gudsmänniska väl skickad, fullt färdig till allt gott verk. Alltså, Gamla testamentet. Gamla testamentet kan ge oss vishet så att vi kan applicera den tro vi har i Jesus Kristus kan vi applicera på område efter område efter område. Men då måste jag ju så att säga veta vad Gud har talat om för att jag ska kunna applicera det. Till exempel helande, till exempel bönesvar, till exempel rättfärdighet, till exempel mission, evangelisation, troendets auktoritet. Hur kastar man ut onda andar? Vad betyder namnet Jesus? Och så vidare. Det är bara att välja. Jag måste så att säga, studera ta reda på område efter område och applicera den tro du redan har. Har du tro? Det är klart du har tro. Du fick det av Gud när du blev född på nytt. Du har tro. Du behöver bara sätta den i verket. Men då måste du vara informerad. Och det, det, det är hela hemligheten. Det är hela hemligheten. Eh, eh, om vi går till Salter 119, vers 89 man menar ju att Esra, den skriftlärde, skrev psalm 119. Det är Bibelns längsta psalm, eller hur? Bibelns längsta psalm. Och läser du den utifrån Esras horisont, utifrån Esras utgångspunkt och läser om honom i Gamla testamentet, så kan du se att han brinner för Guds lag, han brinner för Guds ord, han brinner för Guds rättfärdighet. och så vidare. Han är skriftlärd i ordets mest positiva och rätta bemärkelse. Det är Esra. Han har skrivit psalm 119. Och vad säger han då? Jo, i vers 89. Vi ska inte läsa hela psalmen. Vi läser ett ord här, för det är så klart och tydligt. Vers 89. För evigt, Herre, står ditt ord fast i himlen. För evigt. För evigt. Alltså, Guds ord är evigt. Du kan också skriva ner Matteus 24, 35. Matteus 24, vers 35. Då säger Jesus så här, det som också Levi Petrus citerade i sin sång. Himmel och jord ska förgå, men mina ord ska aldrig förgå. Mina ord ska aldrig förgå, det vill säga, de ska vara för evigt. Så Matteus 24.35 är bara en, en upprepning av psalm 119, och vers 89. För evigt står dina ord fasta. Och då... Om, om, om du nu förstår mitt lilla filosofiska resonemang här. Vi befinner oss på en planet, Tellus, som är en blå kula. Om man tittar på den från månen, vilket månfararna tog kort av jorden. En blå kula mitt i ett svart universum. Helt otroligt. Den bara lyser där som en diamant. På, på denna lilla jord föds Lever vi och dör, eller hur? Eh, och, eh, vi är ju fångade i tiden. Har du tänkt på det? Exempel, det var väldigt viktigt att jag höll tiden när jag skulle åka tåg idag. Annars, så blir, det blir problematiskt om man ser tåget gå från en. Och hur, alltså, ja. Så vi är fångade i tiden, och vi måste göra tiden till vår vän. Eh, tiden går fort när man blir äldre, ja, och ändå så är det ju samma hastighet på den. Det är väldigt subjektivt det där. Men till och med när barn idag börjar säga att tiden går fort, det, må, det kanske är tidens tecken, eller hur? Ja. Men vi är fångade i tiden, men det är inte Gud. Om du förstår min filosofi nu, Gud är utanför tiden. Han är även utanför rummet. Alltså, han är utanför det materiella. Men det finns alltså en annan dimension och den heter himlen. Han har valt att bo där. För i begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Så båda är skapade, det är bara det att det, är, det verkar vara olika dimensioner. Okay? Om nu han bor där och skapade allting, både himmel och jord, ur ingenting. För det är, det är faktiskt så man, man måste förstå det. Utifrån ingenting, därför att Gud har funnits till från evighet. Så om jag nu gör en tidsaxel för dig. Det är kanske är lättare om vi börjar här borta, så att det blir från vänster till höger, okej? Okay? Här, här är evigheten. Och, och där är evigheten. En del blir skrämda av att det ingen är början och inget slut. Men om du hänger med nu, där var Gud i evigheten och där är Gud i evigheten. Vi ska vara med honom i den evigheten. Vi, vi kan aldrig vara med där, för där fanns bara Gud. Någonstans sätter han igång skapelsen. Han skapar himlen. Var himlen är, det vet vi inte, vi pekar ofta uppåt, men om du är det på sydpolen blir det ju åt andra hållet. Ja, ja, Okej, okay. men i alla fall. Så Gud är utanför rummet, Gud är utanför det materiella. Därför kan ju Gud profetera. Eftersom han ser tidslinjen så kan ju han säga, här kommer det att hända. Då kan han få någon här borta och säga det att det ska hända där. För honom är upp, allt är uppenbart. För honom. Innan ett ord var på min tunga kände du det. Herre, du vet om jag går, står, ligger, sover, är vaken, arbetar, vilar. Du vet allt. Innan jag ens har sagt något så vet du vad jag ska säga. Och jag vet inte ens själv att jag ska säga det, men han vet det. Så i vår, ska vi säga, vårt fängelse, vi är i tiden, vi är i rummet, vi föds, vi lever, vi dör, en väldigt kort tid. Alla äldre säger, nej men fy, vad, vad kort det är. Jag menar, jag, jag kan tänka på det ibland, kära någon. jag har kortare tid kvar än vad jag har levt. Men. Det är därför det är så härligt att vara frälst. Därför att Om jag än dör, så ska jag ju leva. Eller hur? Ja. Så när nu Gud vet vår belägenhet, vet hur vi har det... Och lyssna. Han blev människa. Fångad i tiden. Fångad i rummet. Jesus kunde bara vara på en plats åt gången, precis som djävulen. Han kan bara också vara på en plats åt gången. Han är lika fångad, han som vi. Det är bara det att han är i det andliga och vi är i det fysiska. Men genom vår ande har vi kontakt med det andliga. Utan Gud får vi kontakt med demoner, men med Gud får vi kontakt med den heliga Ande. Och hur väljer då Gud att tala med oss? Genom vårt språk genom Ordet, så att det blir begripligt. Och, och Därför vill han att vi lär känna honom genom bibelstudiet. Amen?